Hej och välkommen till Palmes kök. Ikväll ska jag testa något som jag länge vill testa. Inte göra sushi, nej. Det vill jag gå ut och äta. Men fritera sushi-ris. Det ser så otroligt gott ut. När man hör den där. Man vattnas i munnen. Så ikväll ska jag testa. Jag börjar med att följa instruktions på paket. 3 deciliter ris. Och någon tips att öppna paket rätt utan att strula till som jag gör. Kolla. Jag tar gärna tips. Så, 3. Och så ska jag skölja den som jag gör med vanlig ris, kallt vatten. Och du ska skölja så tills vatten är klar. Och sen ska jag lägga i skål och täcka med vatten och låta det dra i 20 minuter. Men ni kommer att följa med. Nu har jag sköljt min ris noga. Så nu ska jag täcka den med kallvatten i 20 minuter. Så där, riset står där och dra. Och då gör jag sås, eller vad ska man kalla den där nu, vinäger, socker, lite salt. Så man ska blanda sen när riset är klar. Så tar jag en 1/2 deciliter socker. Och där är också efter instruktions på rispaket. Så. 1/2 deciliter rysvinäger. Jag visste inte rysvinäger. Jag visste inte vilken jag skulle välja. För jag har aldrig köpt, aldrig använt. Men jag såg på Ila där. Och den som var minst i paketet. Så antar att det är det bästa. Alla väljer samma. Så jag tog också den. Sådär. Och lite salt. Och nu ska jag vispa ihop här. Tills socker är helt blandat. Allting är förberedd. Så nu tar vi sista. Jag har tagit en form. Blöt ner. Så att gladpack fastnar. Och sen dra över. Sådär. Lite till tror jag vill jag ha. Så. För det ska täcka sen. Och sen bara dra här. Och så ner i formen. Nu har det gått 20 minuter. Jag sköljer min ris igen. Jag trodde att jag var hur noga som helst. Men det är fortfarande lite inte så klar vatten. Sådär. In i min kastrull. Vilken gullig ris. Jag har aldrig jobbat med det ris förut. Så det är kul att testa något nytt som man länge har varit sugen på. Och nu 3 deciliter vatten. Ska koka uppe och sen ska jag sänka värme och låta sjuda i
10 minuter. Så stänger man av och sen väntar 10 minuter till innan man rör riset. Nu har det gått i 10 minuter så nu får den vila här med lock på i 10 minuter till. Så där. Nu har den stått och vila i 10 minuter. Nu ska jag tro att jag använder en gaffel. Det var kärn. Så att den... Och så lägger på min form. Det blev ganska mycket ändå, man tror inte det. De där små korn. Jag längtar redan till middag. Få smaka på. Så, nu ska jag försöka att platta den så gott det går. Och vill man ha lite högre kanter, då får man ha en mindre form. Och det skulle jag faktiskt vilja haft istället för den. För den kommer inte att bli så hög. Men jag kanske kan använda bara arva. Får se här. För jag vill ha lite hög faktiskt. Kant på min ris. Jag vill inte ha så tunt. Som ni ser så använder jag inte hela plåt. För jag vill ha faktiskt lite högre kant. Så jag puttar min ris ditåt. Och så nu försöker jag att platta till här. Så gott det går. Så någonting va? Så att det blir så. Och nu ska jag dela på den där vinäger och socker och salt. Jag tar en sked så att den sprider över hela riset. Och så går jag runt. Vi i Portugal, vi brukar säga de burco som man är. Var och en har sitt sätt. Varje ås har sitt sätt eller något sånt om man ska översätta. Så mitt blev detta. Så jag tror att jag har fått runt hela. Och nu i kylskåpet är det dags att dela och fritera. Nu jag drar min plast på den på. Försöker klappa till med min hand. Och sen den andra där. Och i kylskåp. Till min krispfriterade ris så vill jag ha två olika fyllning eller topping. Jag har köpt den där laxet till sushi och jag har räkor som jag ska koka. Jag har lite gräslök, chili, salladslök och jag börjar med att koka mina räkor och dela min lax. Jag tog en bit av lax och nu ska jag skiva. Och sen ska jag dela i små, små tärningar. Så jag har skivat dela. Och nu lägger jag på ett teg och så i mitten. Så. Så kan man dela allt upp sen. Samtidigt bara. I små bitar. Nu har jag delat lax i små tärningar. In i skålen. Sådär. Här har jag lite shiraka chilisås. Jag vill ha bara lite, inte för
hot. Så, tre. Tre plupp. Och majonnäs. Det får inte vara för blött och inte för torrt. Det ska vara lagom. Ta en cheddar. Får se konsistens. Lite mer majonnäs. Så. Perfekt. Alltså det är första gången jag gör. Och då använder jag de grejer jag tycker om. I såklart. Lite gräslök. Fin hackad. Fin hackad gräslök. Så. Och jag skulle vilja ha, men jag har inte. För crunch. Med att den är lite rödlök. Men jag är inte rödlök. Så jag får ta gul lök. Tror att det kommer att bli. Men du. Kom på en sak. Jag har gjort sådana där inlagt lök. Med etika. Det måste vara ännu godare. Ja, vi skippar denna och vi hämtar den andra. Sådär ja. Jag har inte ens smakat. De ska jag använda. Spännande. Jag gjorde innan jag åkte iväg till Portugal. Och så skulle de vara 2 veckor. Så nu är det perfekt. Lite crunch. Små bitar också. Så, nu är det klar. Fyllning till några av dem i alla fall. Så det ska i kylen och vänta tills jag ska fritera ris och lägga på sig. Nu är det dags till nästa fyllning. Jag har kokt mina räkor och sköljt i kallvatten. Nu ska jag dela i små bitar också. Och sen ska vi göra den i fyllning. Räkor är klara. Och nu tar jag salladsleke och fin acka också. Så där, lök och räkorna är klara. In i skål. Så. Och till det har jag köpt chipotle mayo. Det är gott. Blanda i. Nätter om man tar korken kanske. Och här vill jag ha lite citronzest. De har jag tagit hem från Portugal. Den håller på hela sommaren. När jag var där och så nu bara fruktkött. Så. Kylskåpet med det. Och så ska jag ta hand om riset.
dags att kolla hur riset blev. Den känns fast. Så. Perfekt. Och nu ska jag dela den. Jag har stoppat några i frys och se hur värskillen om man friterar direkt eller om man fryser in. Så tar jag två stycken här och så ska jag prova att fritera och se hur det blir. Jag tror att olja är varm. Eller nästan. Får vänta lite. Testa då. Och man kan ju fritera och så, eller så kan man ha i stekpanna med lite olja och fritera dem. Jag testar, så lägger jag i hela och får den där krispighet upp och ner förhoppningsvis. De första tre, titta här, katastrof. Två där nere. Jag tror att jag tar de som är i frys och majsen stärkes och rulla dem och sen fritera. Får se om det blir bra. Jag har haft dem i frysen en liten stund och nu tar jag mjöl och bara doppa. Det verkar som de håller bättre. För första funkade inte. Så. Så. De har jag gett med majsmjöl och dessa utan. Jag tror att det är för att det finns i oljan så att de lätt håller ihop. För nu har jag ingen problem att fritera dem. Så man testar sig fram. Kolla. Perfekt. Den blev jättebra. Vi måste göra the soundcheck. Krispig. Så. Jag har avokado. Som jag ska skiva i tunna skivor. Typ så. Så. Lägger dem ner. Och lägger på min riser. Så. Lite pissel, men kul. Och här vill jag ha lax på. Så. Perfekt. Lite så. Och nu ska jag göra en med räcke. Så med räcke på bara en sån. Och sen ska jag pinta lite med gräslök. Så. Men nu är det bara fruktkötter. Det var inte räcka på den. Den är fortfarande lax på. Jag gör 2-2-2. Så, nu vill jag ha lite sesamfrö. Utan att det blir på fot. Jag vill ha bara i. Så lite öppning bara så. Och då är det söndagsmiddag klar att servera. Det är nästan klar att servera. Nu behöver vi något gott att doppa. Jag tar en soja. Lite sesamolja. Så. Och sesamfrö. Nu
är det klarat sig.